What a very nice person, with a very good heart, and with one of those honest, kindly faces. It's a very good feeling to belong in a place, working hard as you can for a very nice man with a very nice face. Och så den armen går utifrån. Så ni är här, så bara upp. Där. Högra axeln, runt, fjärde, upp. Upp, fram. Så du driver dig fram, så det är inte liksom, det är ingen tvekan. Sträckta fötter i luften, fokus ut och så går ni över en hel fyra. Att man liksom skubbar runt, det är liksom mer att